56. Och det är då spelare nummer 41, Jimmy Andersson, som får 2 minuter för slag. Efter 11.59 tar Lindus Lindgren matchen 1-0 och vi har måltid nummer 42, Elin Hagström, och de assisteras av nummer 44, Johanna Räckman. Thank you.
efter 15-28 kvitterar Varberg och vi har målskydd nummer 25 Felicia Glassell, assist nummer 50 Annie Karlsson. Spelare nummer 25, Felicia Glassell, ut 2 minuter för Rosenberg klubba.